får se inför er den förtjusande, underbara Petra Marklund! Så har vi även sommarkryssets alldeles egen Gry Forssell! Att hylla i mitt hjärta, låt mig befunga dig nu. Skolan som får dig att växa, kunskapens grund det är du. Av skolor jag känner i världen, genom lärarnas kärlek till barnen.